I denna genomgång ska vi gå igenom hur man beräknar arean av en triangel. Tidigare har vi pratat om hur man beräknar arean av en rektangel. Och formen för det är längden gånger bredden. I det här fallet skulle det då bli så här. Alltså 4 cm gånger 3 cm är lika med 12 kvadrat. Centimeter. Nu tänker jag dela den här rektangeln i två lika stora delar. Och det gör jag längs diagonalen. En diagonal är ju en rät linje som binder samman två hörn. Nu har vi fått två lika stora trianglar. Vad tror ni då om de här trianglarnas area? Ja, eftersom rektangens area var 12 kvadratcentimeter och vi nu har delat den rektangeln i två lika stora delar, då måste ju varje triangel ha en area som är 6 kvadratcentimeter. Och så här är det faktiskt alltid. Så formen för en triangels area, det blir längden gånger bredden delat på 2. Vi ska titta på några fler exempel. Nu är det så här att begreppen som man använder när man arbetar med rektanglar har bytts ut nu när vi arbetar med trianglar. Så istället för att prata om längd så pratar vi om bas när vi arbetar med trianglar. Basen kan man säga, det är den sida som triangeln står. Och istället för att prata om bredd så pratar man om höjd. Och höjden i en triangel anger hur hög triangeln är. Så nu när vi har koll på begreppen så kan vi skriva formen för triangelns area. Och den ser ut så här. Alltså att arean av triangeln är basen gånger höjden delat på 2. Men nu kanske det är någon som har tittat på den här triangeln och tänker att här är ju inte alls rektangeln delad i två lika stora delar. Och det är ju förvisso sant. Men om du tänker så här istället, att vi ser det som två rektanglar, att vi här har en rektangel, så är ju faktiskt den delad i två lika stora delar. Och här har vi en rektangel, eller möjligtvis kvadrat, som också är delad längs diagonalen i två lika stora delar. Så trots att den här rektangeln inte är delad längs diagonalen så är det så att triangelns area är hälften av rektangelns. När man nu ska beräkna arean av en triangel så måste man alltså ha värden för basen och höjden för att kunna räkna fram det. Och basen, ja, det är ju den sidan som triangeln står på. Och basen motsvarar ju då längden på den rektangel som triangeln är inritad i. Om vi ska hitta höjden så motsvarar den alltid bredden på rektangeln. Och det innebär att höjden alltid är vinkelrätt mot basen. Det är alltså 90 grader mellan basen och höjden. Vi ska titta på några olika trianglar för att se hur man kan hitta höjden. Bakom mig har vi nu lite olika trianglar. Och vi börjar med att försöka hitta höjden i A. Basen är ju, som vi tidigare sa, den sida som triangeln står på. Och höjden måste nu vara ett vinkelrätt streck som går ända upp till triangelns högsta punkt. Och då kan man använda en sån här för att hitta den räta vinkeln. Det här är en rät vinkel. Och här hittar vi då höjden. Där fann vi höjden i triangel A. I triangel B, ja, där ser vi ju att här har vi ju redan en rät vinkel mot basen. Så att höjden i triangel B, det blir ju helt enkelt den här sidan i triangeln.
triangel C, ja, då har vi basen här. Och höjden, ja, den hittar vi ju sen genom att dra ett vinkelrätt streck. Och det här vinkelrätta strecket, det ska ju då nå ända upp till triangelns högsta punkt. Och det strecket hittar man här. Så här har vi höjden i triangel C. I triangel D då, så blir det något svårare. Och det beror på att det här är en trubbvinklig triangel. Basen har vi, som vi tidigare sa, här. Det är den sida som triangeln står på. Höjden ska nu vara ett vinkelrätt streck mot basen. Och det strecket ska också nå triangelns högsta punkt. Jag skulle säga att det finns två bra sätt att ta sig an det här. Det ena är att rita in den här triangeln i den omgivande rektangeln. Så här. Höjden i triangel D motsvaras då av bredden i den här rektangeln. Så det man har gjort, det är ju att man har förlängt basen så att höjden, när man gör den vinkelrätt mot basen, når triangelns högsta punkt. Ett annat sätt, det är helt enkelt att välja en annan av triangelns sidor som bas. Om vi istället tänker oss att det här är basen. Ja, nu står ju inte den här triangeln på basen, men det kan man ju vända på i huvudet. Har man triangeln i en bok kan man ju faktiskt vända på boken. När vi nu ska hitta höjden, ja, då ska vi ju hitta ett streck som är vinkelrätt från basen och som når triangelns högsta punkt. Och det hittar vi här. Så det här var två olika sätt att hitta höjden i en trubbvinklig triangel. Vi ska nu se om vi kan använda oss av formen för triangelns area. Om vi säger att basen i den här triangeln är 5 cm och höjden 6 cm. Ja, då skulle man ju skriva det så här. Alltså att 5 gånger 6 delat på 2 är lika med 15 kvadratcentimeter. Innan ni är färdiga med läxan ska ni räkna ut arean för triangel C. Skicka in ditt svar i Showbiz.